Välkommen till en ny film. Idag ska vi uppdatera lite från bygget. Ni har ju fått följa med här lite i vloggarna vi har kört. Men nu var det 2 veckor sedan tror jag. Så att det har ju hunnit hända lite grejer. Snickarna har väl inte varit här varje dag men nästan. Så att vi kör väl en liten genomgång. Det håller på, ska bli ösregn ser det ut som. Så vi börjar väl här ute och så försöker vi skynda oss in innan det börjar regna. Det som är kvar här ute är ju egentligen väggarna utvändigt och invändigt och plåttaket. Som jag förstår är allt annat klart annars. Det har varit lite dåligt väder i veckan. Idag är det torsdag. Imorgon fredag tror jag att de ska fixa lite med taket. Så att då är nog det på plats. Det är faktiskt upplyft och klart för att läggas. Så vi kan väl börja med att gå upp och kika kanske. Ja, som ni ser så är hängrännen på plats. Plåttaket ligger där borta. Så som jag förstår är det bara, men det är lätt för mig att säga, är det nästa steg att montera dit det. Så det kommer bli samma stuk på det som sitter där, så det kommer smälta ihop ganska bra. Så det känns riktigt bra. Vi fortsätter väl ner och så går vi in och kikar en sväng. Nu kan ni även se när snön är borta. Det är ju gruset. Har ju hållit otroligt bra. Nu är det liksom slutet på mars, mjukt överallt, men här är ju otroligt bra att köra på. Det var ju bara gegga här innan. Den här årstiden hade det inte gått att gå här. Så att det är vi riktigt nöjda med. Men ni ser stolparna här. Det kommer vara öppet från den här sidan, i alla fall till en början. Så det blir som en, vad ska man säga, stor carport, kallförråd, förvaring. Det är ju typ 20 meter långt och, kommer jag inte ihåg, 7 eller 8 meter djupt. Så att det är ju nästan lika stort som själva byggnaden. Inte riktigt, men. Så det går ju in en hjullastare, grävare. Det går ju att ha liksom förvaring under tak. Och sen kommer jag även ha någon typ av pallställ. Där man får plats med lite grejer som man vill ha under tak. Men kanske inte inne i värmen. Och så kommer man ju kunna lyfta med hjullastaren i pallstället. Så man kommer ju få bort lite rat. Jag gillar ju som inte liksom att det är grejer utspritt överallt. Så det blir ju lite snyggare att få bort allt. Vi kommer ju köra plåt på insidan. Och på utsidan så kommer det bli samma panel som det är på, eller samma, liknande som är på befintliga byggnaden. Men vi kör plåt på insidan. Sen har vi dragit fram ström hit så att det är ganska lätt att koppla på. Belysning och vad man nu vill ha. Kanske något uttag för motorvärmare och sånt. Så det är kul, det har hänt mycket sen sist. Det har även gått ganska fort det här bygget. Det känns ju riktigt skönt att vi hann göra grunden och det är klart. För det gjorde jag och farsan då i höstas. Sen ska vi inte spåra iväg. Det här är väl inte tänkt att bli, men det går ju faktiskt. Tanken har ju slagit mig nu. Det är ju ganska lätt nu om man skulle vilja göra varmdel här också. Så är det ju väldigt lätt att gräva ur lite grann, isolera och gjuta när det ändå är omgivet av betong. Och så är det ju väldigt, det är ju liksom bara isolera och bygga en vägg till. Men ja, det är nog ett tag bort, men det går ju. Så det är ju skönt att ha gjort det riktigt och rätt från början. Som ni har sett, ni som har varit med, vi har även dränerat här under så att det är ju bra på så sätt. Men jag tror vi hoppar in i maskinhallen och visar lite vad som har hänt där inne. Det är ju lite kaos där nu, det är ju liksom mitt i bygget, snickarna åkte nyss hem. Så vi passar på att tjuvfilma lite på kvällarna. Vi kan börja här ute. Ingången är där som ni ser, porten. Och då valde vi att bygga igen det där hörnet. Jag tyckte ändå inte att man hade så mycket användning för det. Vi fick ju många bra förslag om att det var bättre att bygga kontorsdelen ute för att inte förlora garageutrymme och så. Det är ju helt rätt, men ja, det var enklare att göra så här. Och den där hörnan behövs ändå inte. Vi är ju knappt här liksom med maskinerna på det sättet. Utan det här blev nog faktiskt bäst för våran verksamhet. Och då har vi då lite maskinrum, toalett nere. Vi kan gå in där sen. Och där uppe så blir det fikarum och kontor. Vi har ändrat oss lite fram och tillbaka var toan ska vara, men
Det var förberett med avlopp och allt nere, så det vart enkelt. Och här ute ser ni den här typ entresolen, eller vad man ska kalla det. Det kommer bli räcke här, spiraltrapp där. Och så kommer vi kunna ha lite förvaring där uppe, någon typ av hyllor och skåp. Och det blir ju egentligen bara sånt man inte använder så ofta. Vi kommer ju liksom inte ha ett bultsortiment där, så att varje gång man ska hämta en bult ska man springa upp och ner. Men kanske handskar, stämpelfärg, liksom sånt där som måste förvaras. Och så här under kommer vi köra en verktygsbänk. Vi kommer ha lite garageinredning. Lite sånt mixter, verktyg helt enkelt. Det blir så bra att få undan det liksom, och så kommer vi ha bra belysning där uppe. Så det känns riktigt bra. Mycket nöjd hittills. Och så ser ni ju att de är ju inte klara, utan här har vi liksom börjat. Så att det här är verkligen inte liksom slutresultatet. Ni kommer ju få en video på det också såklart. Men det är väl säkert en månad bort. För sen på slutet ska vi göra lite grejer själva, så då tar det tid. Men vi börjar väl här nere kanske. Ja, ni ser ju, dörrarna är inte heller klar. Men här nere blir det plåt inklätt. Här är ju gamla väggen, här är ny vägg. Ny vägg. Nytt allting. Här kommer vatten och avlopp gå upp och ner till toalett, kök. Köket blir rätt upp här. Här kommer de bygga igen, och så blir det en liten station här med handfat, grovhandfat och en tvättmaskin. Här inne är toaletten, det kommer bli. Så att det blir nog toppen. Det blir faktiskt golvvärme här inne också, så att det inte ska frysa sönder på något sätt. Så det här blir som ett riktigt våtrumsutrymme. Så det är ju enligt konstens alla regler. Seriöst och bra. Sen blir det lite vattenreningsanläggning här då. Kommer liksom bli lite snyggt. Och så kommer vi bygga in en kompressor. Ha lite förvaring här också. Det är så nice med ett sånt här maskinrum. Här inne skulle man ju tycka ha bultsortiment och sådana små grejer. Men jag vet faktiskt inte riktigt vart vi ska ha allt, utan jag kommer väl få bo in med lite grann och inreda eftersom, är tanken. Vi tar den här liften upp, tror jag. Här finns ju ingen trapp, man kan ju ha den här. Här uppe blir det någon typ av klickgolv, fast lite modelltåligare. Kanske för någon butiksgolv. För man kommer ju inte ta sig skorna när man är här uppe och springer. Utan här inne blir det skofritt. Och så blir det ett rejält räcke. Rejäl spiraltrapp. Vi har kört med en riktigt så här barnsäker variant. Så nu när jag ska få barn så måste det vara säkert liksom. Det blir väl en del timmar här uppe. Här blir det ett litet elskåp bakom er. Så att vi kommer kunna bygga på med lite el. Det här verkstaden har ju typ inga eluttag. Så det kommer vi också ta eftersom. Och så tänker jag att vi ska montera 2 stycken takfläktar för att trycka ner lite värme. Här inne är ju då fikarum och kontor. Och här är de här fönstren jag pratade om som jag hade tagit inspiration från Komatsu. Kan man stå ner och stå här och kika på vad som sker. Men jag ska faktiskt fara på Ikea i helgen och så ska vi rita upp ett kök. Jag har redan ritat upp det ungefär så jag vet vart det ska vara. Så det är förberett med alla eluttag, vatten och avlopp. Men köket blir liksom på den här sidan. Dum dum. Och så blir det någon typ av matbord här, stolar. Kanske några fåtöljer och grejer här, jag har inte bestämt. Och så kör vi kontoret här, där man sitter och fakturerar. Så här ska jag försöka tillbringa mycket tid. Spottar i taket. Vi körde sånt här tak, det var ju samma nere på toan om ni såg. Det är lite små grejer kvar, detaljer, men det mesta är ju byggt.
Det har ju gått riktigt fort och blivit riktigt bra än så länge. Så jag tror att i nästa video som handlar om garaget, om vi inte smyger in lite i någon vlogg, kommer ni få se ett typ av slutresultat. Men det blir ju liksom slutresultat när snickarna lämnar det. Och sen kommer vi liksom inreda det framåt sommaren då. Roaring through the pines so tall, steel giants answering.